شغنا الرضا انا كي غامر ناي ناي لا تسو يا يا غامر تو غامر تسو غامر بس فوقالي تبي لا فر Ja, du vet, det är faktiskt vad jag blir på. 60-talet, ja, då väntar jag att komma en god del bil av. På 60-talet, ja. Det är så en gammal garageplats. Ja, det är det. Väldigt. Det är brukt som garage ändå, okej? Ja, det är det. Ja. Idag är ju garageportarna där borta så smala att det kommer inte in med en bil.